Uppgift nummer 10. Hur många grader ska ringen vridas runt mittpunkten på P för att mönstret ska sammanfalla med det ursprungliga mönstret? Ange minst möjliga gradtal. Okej, så om ni tittar på mönstret här nu då, så har vi den här. Och sen tre grå. Och sen vit. En svart vit. Och det kommer det igen. Och det är samma igen där då. Alltså från där. Exakt samma. Så om vi ska flytta dit. Det blir det så ja. Sen flyttar vi dit igen. Och sen flyttar vi dit igen. Så ser vi så kanske. Så man kan göra på det här sättet. Så. Så. Så om det hela den här är 360. Så har jag 360. Så ser du att jag har indelat den i 3 nu. Så om jag dividerar det med 3. Så har jag 120 där grader. Så jag ska skriva där 120 grader.